har lite synpunkter på regissörer i dagens läge. Och jag tycker att det ligger i en regissörs och scenografs uppgift att intensifiera och understryka vad en librettist och komponist vill säga. Han måste alltid ha detta för ögonen. Ingenting annat. En regissör som aldrig hört och sett en opera och som inte kan läsa ett partitur, han har ingenting på operan att göra. För att dölja sin okunnighet kommer han kanske endast att provocera och framhäva sig själv. Naturligtvis ska en regissör visa sin fantasi, courage, experimentslusta. Men det ska alltid överensstämma med operans handling och musik. Jag är trött på ideligen se föreställningar med ideliga toalettbesök, sex, naket och samlag i alla former. Om någon skulle komma på den idén att modernisera Mona Lisas porträtt på Louvren, så skulle han få fängelse. Men på operan får man göra vad man vill så länge man inte rör musiken, gudskelov. Jag tycker att det borde sättas ett stopp för dessa provocerare. Herrar operachefer har idag ett enormt ansvar för operans fortbestånd. Hur kan en dirigent tillåta att alla hans musikaliska intentioner förkvävs och provoceras av regissörer och scenografer? Jag tittar inte, svarar en dirigent på min förfrågan. Det kanske vore en idé att operabesökarna numera skaffar sig ögonbindlar som kan tillhandahållas i kassan. Likaväl som när rockpubliken går på konserter och har öronproppar. Är det någon som ska sjunga en aria, de ska dölja det. Helst ska den krypa ner under ett skåp eller ett bord och så ska det hända någon sexakt någon annanstans. Färgerna, det är bara grått och svart numera. Det är ju så trist. Kostymerna som består av trasiga jeans eller sådana här långrockar som vi hade på den tiden när vi gick och plockade potatis på landet. Om man kunde bara njuta av föreställningen i konservversion, då skulle det vara mycket bättre. Slopa regin. Nu har de en Tristan i Wien. Den är inte provocerande på något sätt, men den är så okunnig och så tråkig och så förskräcklig att folk vet inte hur de ska hålla ut. Och jag vet i Salzburg har det existerat att folk har kommit och vill ha sina pengar tillbaka. Det är som de säger, less is more, mindre är mera. Det är ju sant. Och sedan är det en annan sak. Nu vill ju inte de här sångarna själv uppträda nakna eller göra någonting. Så de vägrar. Men då får de en stand-in i Salzburg. Så där skulle Lina Stämme springa med spretande ben naken över scenen. Och det vägrar de att göra. Och de försökte få en annan. De kunde inte få en annan. De fick gå till ett hårhus och hitta ett proffs. Och sen så står den innan stämmer den rollen. Jag vet inte om jag hade låtit dem göra det och att jag skulle stå för den prestationen. För det är i alla fall en roll som tillhör henne. Alla som sitter i salongen tror det är hon som gör det. Vare sig hon har en stand-in eller inte. De lever i en galen värld.